Hej, välkommen tillbaka. Det är Enik Agriam. Jag ska gå igenom volym av rätt block och cylinder. Rätt block ser ut så här. Den som ni ser här nu. Speciellt fall för en rätt block heter kub. Som du ser här också. Då har vi samma. Alla sidor är lika långa. Okej. För en rätt block så basen är hela tiden en rektangel. Eller en kvadrat. En rektangel eller en kvadrat. Då heter en rätt block. Om ni ser en figur som basen är cirkel och rak. Det heter en cylinder, ni har sett den, som, samma som en burk. Den här samma som en låda. Den här samma som en burk. Och en prisma brukar jag använda Toblerone. Toblerone. Så, samma som Toblerone. Och sen, som ni ser här, är det triangel, basen är triangel. Som ni ser här nu då. Formler för volym är alltid så här. Det är exakt lika för alla. V är lika med stort B multiplicerat med H. V är lika med stort B multiplicerat med H. V är lika med stort B lika med H. Den där B är olika för alla. Den stort B är olika för alla. Här är det en rektangel. Alltså rektangels area, rektangel, så har vi basen gånger höjden. I det här fallet så har de skrivit, basen gånger höjden där, de har skrivit A multiplicerat med B. Okej, så det är därför ni fick den här. För cylinder, alltså burken, det här B här nu är en cirkel. Och så vi vet att cirkel här är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Därför vi fick den här, en annan. Och för triangel, det här är basen gånger höjden, dividerat med. Okej, så prisma kan ha olika form. Det kan bli rätt block, kan bli fem hörningar, sex hörningar, det är olika. Men den som de har visat här nu är det triangel. Alltså basen gånger höjden dividerat med 2, multiplicerat med den riktiga höjden där då. Så när ni använder den i er formelblad så har ni, jag tror ni ser bara dessa. Ni ser bara den här och den där. Men ni måste kunna använda vad ni har lärt er i plangeometri. Alltså rektangel, ni vet hur man räknar area. Cirkel, ni vet hur man räknar area. Och triangel, hur man räknar area. En kub, det är bara sida gånger sida gånger sida. Ska vi titta några exempel nu då? Sen volymen är rätt blocket. Så här, så volym. I ano då. V är lika med stort B multiplicerat med H. Och lika med A multiplicerat med B multiplicerat med H. Alltså den här B blev de två. Den här är A, den här är B. Eller tvärtom. Så har ni 15 multiplicerat med 12 multiplicerat med 8,5. På grundskolan så kanske har ni lärt er att man räknar basen gånger bredden gånger höjden. Eller basen gånger längden gånger höjden. Det beror på vad har ni lärt er. Och då har man kubikcentimeter här. Och om man räknar det. Om man multiplicerar 12 multiplicerar
15 multiplicerar med 8,5 lär till värdom också. Så får vi 1530 kubikcentimeter. Okej, kubikcentimeter. Cylinder då, så har vi V är lika med stort B multiplicerar med H. Men den där stort B där är orient till den här basen. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Radien är 3,1. Varför det? Diameter är 6,2. Så radien är 3,1. Multiplicerar med P multiplicerar med 9. Då har vi kubikcentimeter. Räknar man det så har vi 272. Ungefär 272 kubikmeter. Så jag stannar där och jag ska läsa alla uppgifter i boken. Häng med där då.